Ska du låna mina ögon bara för att få se alla de blickar jag får, både undrande och hatfyllda? Ska du låna mina öron bara för att få höra hur illa CP ekar när andra använder det fel? Ska du låna min själ bara för att få känna hur ont det gör varje gång jag blir behandlad som luft? Ska du låna min kropp bara för att få veta hur annorlunda det är att ha en sida som inte lider? Ska du låna mitt liv bara för att få leva det liv jag lever med ett nästan osynligt funktionshinder?